Hör, ni har spelat två matcher i slutspelet. Ja. En torsk, en seger. Vad är känslan nu när ni har kommit igång? Det känns jätteskönt att skåna med så mycket som vi gjorde. Vi behövde det efter förlusten borta i Luleå. Mm. Vad var skillnaden i spelet då? Jag tror att vi var mer taggade och redo. Alltså, båda lagen behövde vinna här för att komma etta. Och vi visade att vi ville vinna mer än Solna. Helt enkelt. Ja. Och vad kommer härnäst? Hemma match mot Norrköping. Får se till att vi är ännu mer laddade och vinner. Vad är det som gäller mot dem då? De är obesegrade. Ja, det är de. De har spelat tuff defense de två senaste matcherna. Så det är det att vi är minst lika tuffa. Så vi slår dem. Såg du på webb-tv igår? Nej. Nej. Vad missade jag? Okej. Okay.